Lektion 1. Inköpslista för stormarknader. Hej Anna, jag har också slut på mjölk och ägg. Vad sägs om dig? Hej John, jag måste fylla på mjölk också, och jag kan använda lite färska grönsaker. Låter bra. Vi borde göra en inköpslista för att se till att vi inte glömmer någonting. Det är en bra idé. Jag lägger till ägg, mjölk och grönsaker till listan. Vad mer behöver vi? Vi bör kontrollera om vi har tillräckligt med bröd och flingor till frukost. Okej, jag lägger till bröd och spannmål på listan. Behöver vi snacks eller drycker? Kanske lite chips och läsk för filmkvällar hemma. Bra tänkande. Jag lägger till chips och läsk på listan också. Finns det något annat? Vi borde också få lite kyckling och pasta till middag den här veckan. Kyckling och pasta, förstår. Något annat till våra måltider? Det skulle vara bra att ha några frukter som äpplen och bananer också. Äpplen och bananer. Perfekt. Vår matlista kommer ihop snyggt. Verkligen. Finns det något speciellt du behöver för dina recept eller kostpreferenser? Jag planerar att göra en sallad, så jag lägger till sallad och tomater på listan. Bra val. Jag lägger till dem också. Finns det något annat vi inte bör glömma? Jag tror att vi täckte allt. Låt oss granska listan en gång till. Okej. Vi behöver ägg, mjölk, grönsaker, bröd, spannmål, chips, läsk, kyckling, pasta, äpplen, bananer, sallad och tomater. Det ser omfattande ut. Nu är vi redo att gå till mataffären. Innan vi går, låt oss kontrollera om vi har några kuponger eller rabatter för att spara lite pengar. Bra idé. Vi kan också ta med våra återanvändbara väskor för att vara miljövänliga. Absolut. Låt oss ta våra shoppingväskor och gå ut. Matinköp. Här kommer vi. Det är alltid kul att utforska gångarna och hitta nya ingredienser. Låt oss göra det till en produktiv resa. Definitivt. Vi får allt vi behöver och kanske till och med upptäcka några nya saker att prova. Jag ser fram emot det. Låt oss gå och göra vår matinköp till en framgång. Håller med. Iväg åker vi. Dags att fylla vårt kylskåp och skafferi med allt väsentligt. Lektion 2. Visa upp färdigheter. Hej Anna. Jag har varit nervös inför min kommande jobbintervju. Några råd. Hej, oroa dig inte. Du kan fortfarande imponera på dem genom att lyfta fram dina färdigheter. Vad är du bra på? Tja, jag har utmärkta problemlösningsförmågor och starka kommunikationsförmågor. Det är jättebra. Var noga med att nämna dem under intervjun. Vilka andra färdigheter har du? Jag är också skicklig i programmeringsspråk som Python och Java. Det är imponerande. Tekniska färdigheter värderas högt i många branscher. Vad mer kan du visa upp?
Jag är skicklig inom grafisk design och har erfarenhet av Adobe Photoshop och Illustrator. Det är fantastiskt. Visuella designfärdigheter kan få dig att sticka ut. Något annat du vill nämna? Jag talar också flytande spanska och har erfarenhet av att arbeta i mångkulturella miljöer. Tvåspråkighet och tvärkulturell kompetens är definitivt värdefulla tillgångar. Vad sägs om dina ledarskapsförmågor? Jag har lett flera framgångsrika projekt och har en förmåga att motivera och vägleda team. Det är utmärkt. Ledarskapsförmåga visar din förmåga att ta ansvar och uppnå resultat. Några andra styrkor. Jag lär mig snabbt och anpassar mig väl till ny teknik och programvara. Anpassningsförmåga och kontinuerligt lärande är mycket eftertraktade. Det är fantastiskt att du har dessa egenskaper. Tack för din uppmuntran. Jag känner mig mer självsäker nu. Du borde. Dina kunskaper och erfarenheter gör dig till en stark kandidat. Tro bara på dig själv. Du har rätt. Jag kommer att gå in i intervjun med ett positivt tänkesätt och visa upp mina förmågor. Det är andan. Kom ihåg att ge specifika exempel på hur du har tillämpat dina färdigheter. Absolut. Jag kommer att förbereda några framgångshistorier att dela under intervjun. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det kommer att göra dina färdigheter mer påtagliga och minnesvärda för intervjuaren. Jag uppskattar din vägledning. Det är lugnande att ha någon att diskutera detta med. Jag hjälper gärna till. Du har det här. Jag önskar dig lycka till i din intervju. Tack så mycket. Ditt stöd betyder mycket för mig. Jag ska ge dig mitt bästa skott. Lektion 3. Fitness och kost. Hej Anna. Jag har fokuserat på mina träningspass nyligen. Jag vill göra det mesta av mina ansträngningar. Följer du någon dietplan tillsammans med din träningsrutin? Hej John. Det är fantastiskt att höra. Ja, jag följer en balanserad diet för att komplettera mina träningspass. Det hjälper mig att behålla energi och uppnå mina fitnessmål. Det är intressant. Vad består din dietplan vanligtvis av? Finns det några specifika livsmedel du prioriterar? Min kost innehåller främst magra proteiner som kyckling och fisk, massor av frukt och grönsaker, fullkorn och hälsosamma fetter som avokado och nötter. Det låter som en väl avrundad diet. Jag borde inkludera mer av dessa livsmedel i mina måltider. Finns det några livsmedel jag bör undvika? Det är bäst att begränsa bearbetade livsmedel, sockerhaltiga drycker och livsmedel med mycket mättat fett eller tillsatt socker. Välj naturliga, obearbetade alternativ när det är möjligt. Jag förstår. Att undvika bearbetade livsmedel är vettigt. Jag kommer att göra ett medvetet försök att välja hälsosammare alternativ. Har du några tips för måltidsplanering? Måltidsplanering är till hjälp för att hålla dig på rätt spår. Jag föreslår att du förbereder måltider i förväg, inklusive en balans mellan proteiner, kolhydrater och grönsaker. Att planera framåt låter som en bra strategi. Det sparar tid och ser till att jag har näringsrika måltider lättillgängliga. Vad sägs om portionskontroll?
Portionskontroll är viktigt. Lyssna på kroppens hunger och fullhetstecken. Det är också fördelaktigt att använda mindre tallrikar och skålar för att kontrollera portioner visuellt. Jag kommer att ha det i åtanke. Portionskontroll kan vara utmanande, men att använda mindre plattor kan hjälpa. Har du några rekommendationer för hälsosamma mellanmål? Absolut. Några hälsosamma mellanmålsalternativ inkluderar grekisk yoghurt, nötter, frukt, råa grönsaker med hummus eller en liten del mörk choklad. De låter som läckra och näringsrika mellanmålsidor. Jag kommer att fylla på dessa saker för när jag behöver en snabb bit. Några råd för att hålla sig motiverad. Att hålla sig motiverad kan vara tufft, men att sätta realistiska mål, spåra dina framsteg och hitta en träningsrutin du tycker om kan hålla dig motiverad på lång sikt. Jag håller med. Att njuta av träningsrutinen är avgörande för att hålla sig motiverad. Jag kommer att utforska olika aktiviteter för att hitta det jag verkligen tycker om. Tack för tipsen. Du är välkommen. Kom ihåg att konsistens är nyckeln. Håll dig dedikerad till dina träningspass och gör hälsosamma val till en del av din livsstil. Du har det här. Tack för uppmuntran. Jag är motiverad att göra positiva förändringar i min träningsrutin och matvanor. Här är en hälsosammare livsstil. Lektion 4. Balans mellan arbete och privatliv. Hej Anna. Jag har känt mig överväldigad av arbete nyligen. Några tips för att upprätthålla en sund balans mellan arbete och privatliv. Hej John. Att hitta en balans är viktigt för det allmänna välbefinnandet. Har du funderat på att införliva några avslappningstekniker i din rutin? Jag har inte tänkt på det. Det kan vara värt ett försök. Vilka avslappningstekniker föreslår du? Mindfulness-meditation och djupa andningsövningar kan hjälpa till att minska stress. De främjar avkoppling och fokus, så att du kan ladda. Det låter fördelaktigt. Jag ska ge meditation och djup andning en chans. Finns det några andra strategier du rekommenderar? Ja, att sätta gränser är avgörande. Lär dig att säga nej när din tallrik redan är full. Prioritera dina uppgifter och delegera när det är möjligt. Att sätta gränser är vettigt. Det är viktigt att känna till mina gränser och inte ta på sig för mycket. Jag kommer att arbeta med att prioritera och delegera uppgifter. En annan aspekt att tänka på är tidshantering. Planera ditt schema och fördela specifika tidsluckor för arbete, fritid och egenvårdsaktiviteter. Tidshantering är nyckeln. Jag skapar ett schema som möjliggör dedikerad tid att koppla av och delta i aktiviteter utanför jobbet. Några förslag på egenvård. Självvård är viktigt. Delta i aktiviteter som ger dig glädje och hjälper dig att varva ner, som att läsa, träna eller spendera tid i naturen. Det är bra förslag. Jag kommer att se till att skära ut tid för egenvårdsaktiviteter som föryngrar mig. Vad sägs om arbetsrelaterad stress? För att hantera arbetsrelaterad stress, försök dela upp uppgifter i mindre, hanterbara steg. Fira prestationer längs vägen för att hålla dig motiverad. Att bryta ner uppgifter låter som ett praktiskt tillvägagångssätt. Att fira milstolpar ger mig en känsla av prestation. Några sista råd.
Kom ihåg att koppla bort från jobbet under fritiden. Koppla ur tekniken, engagera sig i hobbyer och spendera kvalitetstid med nära och kära. Att koppla bort är viktigt. Jag kommer att göra ett medvetet försök att lossna från jobbet och njuta av min fritid fullt ut. Tack för värdefulla insikter. Du är välkommen. Att prioritera balans mellan arbete och privatliv kommer att bidra till din övergripande lycka och välbefinnande. Önskar dig framgång med att hitta den harmonin. Tack för ert stöd. Jag är fast besluten att göra positiva förändringar och uppnå en hälsosammare balans mellan arbete och privatliv. Här är ett mer tillfredsställande liv. Lektion 5. Reseboende. Hej Anna. Jag planerar en resa och försöker bestämma mig mellan att bo på hotell eller Airbnb. Vad är din preferens? Hej John. Det är ett bra tillvägagångssätt. Personligen tycker jag om den unika upplevelsen av att bo i Airbnb-boenden. Du får fördjupa dig i den lokala kulturen. Det är intressant. Jag har hört bra saker om Airbnb. Finns det några fördelar med att bo på hotell som jag bör överväga? Absolut. Hotell erbjuder ofta fler bekvämligheter som rumsservice, städning och tillgång till faciliteter som pooler eller gym. Ja, jag förstår. Att ha dessa bekvämligheter kan vara ganska tilltalande. Å andra sidan, med Airbnb föreställer jag mig att du har mer flexibilitet och integritet. Det stämmer. Airbnb erbjuder en mängd olika alternativ, från hela hem till privata rum. Det är bra för dem som föredrar en mer oberoende och personlig upplevelse. Jag gillar tanken på att ha mer frihet och integritet. Finns det några säkerhetsproblem med Airbnb som jag bör vara medveten om? Det är alltid viktigt att läsa recensioner, kontrollera värdens profil och verifiera boendets säkerhetsfunktioner. Airbnb har säkerhetsåtgärder på plats, men det är bra att vara försiktig. Säkerhet är högsta prioritet, så jag kommer att se till att göra min due diligence innan jag bokar. Finns det några kostnadsskillnader mellan hotell och Airbnb? Kostnaden kan variera beroende på plats, typ av boende och säsong. Generellt kan Airbnb vara mer budgetvänligt, särskilt för längre vistelser. Budgeten är definitivt en faktor för mig. Att spara lite pengar på boende skulle göra det möjligt för mig att avsätta mer för andra aspekter av resan. Några sista tankar. I slutändan handlar det om personliga preferenser och vilken typ av reseupplevelse du söker. Både hotell och Airbnb har sina egna fördelar. Det är vettigt. Jag ska väga för- och nackdelar och överväga vad som betyder mest för mig för den här resan. Tack för att du delar med dig av dina insikter. Du är välkommen. Jag hoppas att du hittar det perfekta boendet för din resa. Njut av dina resor och ha en underbar upplevelse, var du än väljer att bo. Tack för dina lyckönskningar. Jag är glad att planera min resa och hitta den perfekta platsen att bo. Här är oförglömliga äventyr. Lektion 6. Picknickplaner. Hej Anna, vad tycker du om att ha en picknick i helgen? Det skulle vara ett utmärkt tillfälle att njuta av naturen. Hej John, det låter som en underbar idé. Jag älskar picknick. Vad sägs om att bjuda in några vänner att gå med oss också?
Bra idé! En picknick med vänner skulle vara ännu roligare. Vi kan ha en härlig tid tillsammans. Vad ska vi ta med till picknicken? Vi kan ta med några smörgåsar, frukt och snacks. Det är alltid trevligt att ha en mängd läckra godsaker att njuta av under picknicken. Absolut! Smörgåsar, frukt och snacks är viktiga för picknick. Vi kan också ta med några uppfriskande drycker för att släcka vår törst. Uppfriskande drycker skulle vara perfekt. Kanske lite hemlagad limonad eller iced. Det kommer att ge en uppfriskande touch till picknicken. Ska vi ta med några spel eller aktiviteter? Spel eller aktiviteter skulle vara bra för att hålla alla underhållna. Vi kan ta med en frisbee eller en boll för att spela några utomhusspel under picknicken. Att spela utomhusspel som frisbee eller boll skulle vara så kul. Det kommer att lägga till ett aktivt element till picknicken. Jag ser fram emot det. Några förslag på picknickplatsen. Vi kan välja en närliggande park med rymliga grönområden och skugga. Det kommer att ge en bekväm och naturskön plats för vår picknicksamling. En park med gröna utrymmen och skugga låter perfekt. Vi kan koppla av och njuta av den naturliga omgivningen. Det kommer att bli en minnesvärd picknick. Tack för att du föreslog det. Du är välkommen. Picknick är ett utmärkt sätt att tillbringa kvalitetstid med vänner och njuta av naturen. Låt oss göra det till en fantastisk picknickupplevelse. Lektion 7. Budgetrumsomvandling. Hej Anna, har du någonsin förvandlat ett rum utan att spendera mycket? Jag letar efter budgetvänliga idéer för att uppdatera mitt vardagsrum. Hej John. Ja, jag har. Du kan uppnå en anmärkningsvärd omvandling utan att bryta banken. Vilka förändringar överväger du? Jag funderar på att måla om väggarna och ordna om möblerna för ett friskt utseende. Några andra förslag för att piffa upp utrymmet. Ommålning av väggarna kan göra en betydande skillnad. Du kan också överväga att lägga till några dekorativa kuddar, gardiner eller mattor för att lägga till färg och struktur i rummet. Det är en bra idé. Att lägga till dekorativa element som kuddar, gardiner och mattor kan omedelbart förbättra rummets estetik. Några tips för att hitta prisvärd inredning. Sparsamhetsbutiker, onlinemarknadsplatser och gör det själv-projekt är utmärkta källor för prisvärd inredning. Du kan hitta unika bitar till en bråkdel av kostnaden. Sparbutiker och onlinemarknadsplatser är definitivt värda att utforska. Jag ska hålla utkik efter prisvärda skatter. Vad sägs om belysning? Några förslag? Belysning spelar en avgörande roll för att skapa atmosfär. Du kan ersätta föråldrade armaturer med modernare och energieffektiva eller lägga till några snygga lampor för en mysig atmosfär. Att uppdatera belysningsarmaturerna eller lägga till snygga lampor låter som ett bra sätt att höja rummets atmosfär. Det kommer att skapa ett varmt och inbjudande utrymme. Några sista tips. Underskatta inte kraften i att rensa och organisera. Det är ett kostnadsfritt sätt att få ditt vardagsrum att kännas rimligare och inbjudande. Dessutom förbättrar det funktionaliteten. Avveckling och organisering är viktiga steg. Ett rörfritt utrymme gör att rummet känns mer öppet och roligare. Jag är glad att börja min budgetrumsomvandling. Tack för de hjälpsamma råden.
Lektion 8. Reseplaner. Hej Anna, jag känner behovet av en semester. Vad sägs om att planera en resa? Hej John. Det låter bra. Jag skulle kunna använda en paus också. Vart funderar du på att åka? Jag har alltid velat besöka en tropisk ö. Idén om vita sandstränder och kristallklart vatten låter fantastiskt. Åh, jag älskar ljudet av det. En tropisk öresa skulle vara så förringrande. Några specifika destinationer i åtanke. Jag har hört mycket om Bali och Maldiverna. De erbjuder fantastiska stränder och en unik kulturell upplevelse. Bali och Maldiverna är kända för sin naturliga skönhet. Det skulle vara en dröm att utforska dessa platser. När ska vi åka? Vad sägs om nästa månad? Vi kan dra nytta av axelsäsongen när vädret fortfarande är gynnsamt och det är mindre trångt. Nästa månad låter perfekt. Vi kan undvika folkmassorna och njuta av en lugnare atmosfär. Jag är upphetsad. Behöver vi boka boende? Ja, jag ska ta hand om det. Jag kommer att slutföra våra bokningar och återkomma till dig med detaljerna. Vi kan välja en mysig strandvilla eller en lyxig resort. Det låter fantastiskt. En strandvilla eller en lyxig resort skulle göra vår vistelse ännu mer minnesvärd. Jag kan inte vänta med att höra alternativen. Jag kommer att se till att hitta de bästa alternativen inom vår budget. Jag vill att vi ska få en oförglömlig upplevelse. Några andra aktiviteter du vill göra? Jag skulle gärna prova snorkling eller dykning för att utforska det livliga marina livet. Det är en fantastisk möjlighet att uppskatta undervattensvärlden. Snorkling och dykning är aktiviteter som du måste prova. Vi kan bevittna skönheten under ytan. Det kommer att bli ett äventyr att minnas. Tack för att du föreslog denna tillflyktsort. Lektion 9. Fitnessmål. Hej Anna, tränar du regelbundet? Jag försöker hålla mig aktiv och upprätthålla en fitnessrutin. Hej John. Ja, jag tror på vikten av träning. Jag siktar minst 3 gånger i veckan, men ibland kommer livet i vägen. Jag förstår. Det kan vara utmanande att hålla sig till en rutin konsekvent. Vilka typer av övningar tycker du mest om? Jag tycker om en mängd olika övningar som jogging, yoga och styrketräning. Att blanda ihop det håller saker intressanta och fungerar olika delar av kroppen. Det är jättebra. Variation i övningar hjälper till att rikta in sig på olika muskelgrupper och förhindrar tristess. Hur håller du dig motiverad att träna regelbundet? Jag tycker att det är bra att sätta realistiska mål och spåra mina framsteg. Det håller mig motiverad och ansvarig. Har du några tips? Att sätta mål och spåra framsteg är verkligen effektivt. Ett annat tips är att hitta en träningskompis eller gå med i en fitnessklass. Det lägger till en social aspekt och gör det roligare. Att träna med en kompis eller gå med i en fitnessklass låter som en bra idé. Det ger stöd och håller motivationen hög. Vad gör du när du inte hittar tid för ett fullt träningspass? När jag inte hittar tid för ett fullt träningspass försöker jag integrera fysisk aktivitet i min dagliga rutin. Att ta trappan istället för hissen eller gå en kort promenad under lunchpauserna kan göra skillnad.
Det är ett smart tillvägagångssätt. Att hitta små sätt att vara aktiv hela dagen är en bra strategi. Det handlar om att göra fitness till en del av vår livsstil. Tack för att du delar med dig av dina insikter. Att göra träning till en konsekvent del av våra liv är fördelaktigt för både fysiskt och psykiskt välbefinnande. Låt oss fortsätta sträva efter våra fitnessmål. Lektion 10. Hudvårdsrekommendationer. Hej Anna, jag har hört mycket om hudvårdsrutiner nyligen. Har du några populära produktrekommendationer? Hej John! Hudvård är viktigt och det finns många bra produkter där ute. Ett populärt alternativ är en fuktighetskräm med hyaluronsyra. Det är känt för sina återfuktande egenskaper. Hyaluronsyra fuktighetskräm låter intressant. Jag gillar den. Låt mig prova på min hud. Finns det några specifika märken du skulle rekommendera? Det finns flera välrenommerade märken som erbjuder hyaluronsyra fuktighetskräm. Några populära inkluderar Neutrogena, CeraVe och The Ordinary. Neutrogena, CeraVe och The Ordinary är välkända varumärken. Jag ska titta på deras hyaluronsyra fuktighetskräm. Vad sägs om solskyddsmedel? Några rekommendationer för det? Solskyddsmedel är avgörande för att skydda huden från skadliga UV-strålar. Ett populärt val är en bredspektrum solskyddsmedel med SPF 30 eller högre. Leta efter märken som La Roche-Posay, EltaMD eller Aveno. Bredspektrum solskyddsmedel med SPF 30 eller högre är ett måste. Jag ska kolla in La Roche-Posay, EltaMD och Aveno för deras solskyddsmedel. Finns det några andra hudvårdsprodukter jag bör överväga? En annan populär produkt är en mild rengöring. Leta efter en som passar din hudtyp. Märken som Cetaphil, CeraVe och Simple är kända för sina effektiva men ändå skonsamma rengöringsmedel. En mild rengöring är avgörande för en hudvårdsrutin. Jag kommer att utforska alternativen från Cetaphil, CeraVe och Simple. Tack för rekommendationerna. Lektion 11. Möte på köpcentret. Hej Anna, träffade du din kusin i köpcentret? Hur var din dag? Hej John! Ja, jag träffade min kusin i köpcentret och vi hade en fantastisk tid tillsammans. Vi shoppade lite och kom ikapp varandras liv. Det låter som en rolig dag. Att träffa familj och shoppa kan vara roligt. Hittade du något intressant när du shoppade? Ja, vi hittade några bra erbjudanden. Jag köpte en ny klänning och ett par skor. Och min kusin hittade en cool pryl som han hade velat ha ett tag. Det är alltid spännande att hitta bra erbjudanden och köpa något nytt. Klänningen och skorna måste se bra ut på dig. Har du utforskat några andra butiker? Vi gjorde lite fönstershopping och kollade i några andra butiker. Det fanns en bokhandel med ett brett urval av böcker och vi tillbringade lite tid på att bläddra där. Att bläddra i en bokhandel kan vara en avkopplande och berikande upplevelse. Har du köpt några böcker eller bara njöt av att titta igenom dem? Vi båda kunde inte motstå och slutade med att köpa ett par böcker. Den ena var en bästsäljare och den andra var en klassiker som vi båda ville läsa. Det är underbart. Böcker är en skatt och det är fantastiskt att du och din kusin delar en kärlek till läsning. Tog du en bit att äta i köpcentret? Ja,
Vi tog en paus och åt lunch på ett mysigt café i köpcentret. Vi njöt av några läckra smörgåsar och pratade över en kopp kaffe. Lunch på ett café låter härligt. Det är trevligt att koppla av och ladda under en shoppingresa. Hade du några intressanta samtal med din kusin? Absolut. Vi kom ikapp varandras liv, delade berättelser och påminde om våra barndomsminnen. Det var en meningsfull tid tillsammans. Att spendera kvalitetstid med familjen och skapa minnen är ovärderligt. Jag är glad att du hade en underbar dag på köpcentret med din kusin. Lektion 12. Njut av en privat utsikt. Hej Anna, har du någonsin varit på takrestaurangen i centrum? Jag hörde att de har en vacker utsikt. Hej John. Ja, jag har varit där. Takrestaurangen erbjuder inte bara utsökt mat utan också en fantastisk utsikt över stadens silhuett. Det låter fantastiskt. Jag älskar att äta med utsikt. Dessutom kan vi njuta av den vackra utsikten och avskildheten också. Är det nödvändigt att göra en reservation? Ja, det är tillrådligt att göra en bokning, särskilt under högtider. På så sätt kan vi säkra ett bord med bästa utsikt och undvika väntetid. Att göra en bokning är en bra idé. Jag vill inte missa möjligheten att njuta av utsikten. Har de en mängd olika matalternativ? Absolut. Takrestaurangen erbjuder en varierad meny med alternativ som sträcker sig från internationella rätter till lokala specialiteter. Det finns något för alla. Det är fantastiskt att höra. Jag uppskattar att ha en mängd olika val när det gäller mat. Är priserna rimliga? Priserna är ganska rimliga med tanke på kvaliteten på maten och atmosfären. Det är en värdefull upplevelse, särskilt med den fantastiska utsikten. Det är bra att veta att priserna är rimliga. Jag tror att det är värt att investera i en minnesvärd matupplevelse. Är restaurangen fullsatt? Restaurangen kan bli upptagen, särskilt under helger och kvällar. Men eftersom det är en takanläggning är sittplatserna väl placerade, vilket ger en känsla av avskildhet. Det är en bonus. Sekretess bidrar till den övergripande matupplevelsen. Jag föredrar en mer intim miljö. Finns det något annat vi bör veta innan vi åker? Det är värt att notera att takrestaurangen har en avslappnad klädkod, så att vi kan klä oss bekvämt. Glöm inte att ta med kameran för att fånga den hisnande utsikten. Jag kommer att ha det i åtanke. Avslappnad klädsel och en kamera för att fånga minnen. Jag är glad att uppleva den vackra utsikten och njuta av en utsökt måltid med dig. Lektion 13. Kosmosmysterier. Hej Anna, har du någonsin tittat upp på natthimlen och förundrat dig över rymden? Alla dessa stjärnor är så spännande. Hej John. Absolut. Kosmos har alltid fascinerat mig. Det är otroligt att tänka på universums storhet och vår plats i det. Jag kunde inte hålla med mer. Det stora antalet stjärnor där ute är häpnadsväckande. Visste du att varje stjärna representerar en potentiell sol med sina egna planeter? Ja, det är fascinerande att föreställa sig möjligheterna. Med så många stjärnor verkar chansen för andra beboeliga planeter och utomjordiskt liv troligt.
Det är en fängslande tanke. Idén att utforska andra världar och möta främmande livsformer är science fiction-grejerna. Finns det några kända konstellationer du känner till? Visst, en välkänd konstellation är Orion, som är lätt att känna igen med sitt distinkta mönster av stjärnor. Det har observerats och studerats i århundraden. Orion är verkligen en berömd konstellation. Dess framstående stjärnor bildar formen av en jägare. Har du någonsin provat stjärnskådning och identifiera konstellationer själv? Ja, jag har. Det kan vara en rolig och lärorik aktivitet. Det finns stjärnskådningsappar och diagram tillgängliga som hjälper till att identifiera konstellationer och deras berättelser. Det är fantastiskt att veta. Att använda teknik för att förbättra vår stjärnskådningsupplevelse är en fantastisk idé. Finns det några andra himmelska föremål som fångar ditt intresse? Jag tycker att galaxer är särskilt spännande. Tanken på otaliga stjärnor och himmelkroppar som bildar ett stort system är imponerande. Andromeda-galaxen, till exempel, är en hisnande syn. Jag håller med. Galaxer är fascinerande. Andromeda-galaxen, som är den närmaste spiralgalaxen till vår vintergatan, är en syn att se. Det får dig att inse universums enorma storlek. Finns det något annat med rymden som förvånar dig? Begreppet svarta hål är både fascinerande och mystiskt. Tanken att de är otroligt täta föremål med gravitationskrafter så starka att ingenting kan fly är häpnadsväckande. Svarta hål är verkligen häpnadsväckande. De tänjer gränserna för vår förståelse av fysik. Kosmosmysterier fortsätter att fängsla oss, eller hur? Absolut. Ju mer vi lär oss, desto mer inser vi hur mycket det finns att upptäcka. Rymden är en oändlig källa till förundran och nyfikenhet. Det är det verkligen. Rymdens storhet och mysterier påminner oss om vår plats i universum och vår omättliga törst efter kunskap. Låt oss fortsätta att utforska och uppskatta kosmos underverk. Lektion 14. En hektisk dag och tvättpåminnelser. Hej Anna, det verkar som om du har haft en hektisk dag. Vad har du hållit på med? Hej John. Ja, det har varit ganska hektiskt. Jag hade en hel del ärenden att köra och lite tvätt att ta hand om också. Jag förstår. Att köra ärenden kan hålla dig på tårna. Förresten, glöm inte att... Ja, du har rätt. Jag måste komma ihåg att hämta kemtvätten på väg tillbaka. Tack för att du påminner mig. Inga problem. Det är alltid bra att ha en liten påminnelse. Tvätt kan vara en stor uppgift ibland. Gör du det själv? Ja, jag föredrar att tvätta själv. Det ger mig en känsla av prestation. Dessutom kan jag ta hand om känsliga föremål ordentligt. Det är jättebra. Att göra egen tvätt kan vara givande. Har du några tips för att bli av med hårda fläckar? Absolut. För tuffa fläckar brukar jag förbehandla dem med en fläckborttagare innan jag tvättar. Det hjälper till att bryta ner fläcken och öka chanserna för fullständig borttagning. Förbehandling av fläckar är ett bra tips. Jag kommer att ha det i åtanke. Separerar du kläderna innan du tvättar dem?
Ja, jag delar alltid mina kläder i olika högar baserat på färg och tygtyp. Det förhindrar färgblödning och säkerställer att varje föremål får lämplig vård. Att separera kläder är en bra praxis. Det hjälper till att bibehålla kvaliteten på plaggen. Har du några favoritprodukter för tvätt? Jag föredrar att använda ett skonsamt tvättmedel som passar olika tygtyper. Det är viktigt att välja produkter som inte orsakar skador eller irritation. Att välja rätt tvättprodukter är viktigt. Mjuka tvättmedel är idealiska för att bevara kvaliteten på kläderna. Finns det något annat du gör för att förenkla tvättprocessen? För att göra det lättare försöker jag skapa en rutin. Jag avsatte specifika dagar för tvätt, så det staplas inte upp. Det hjälper mig att hålla mig organiserad. Att ha en tvättrutin är ett smart tillvägagångssätt. Det säkerställer att uppgiften inte blir överväldigande. Tack för att du delar med dig av dina tvättinsikter. Lektion 15. Förberedelsens kraft. Hej Anna! Visste du att självförtroende ofta kommer från att vara väl förberedd? Hej John! Absolut. När du vet att du har lagt ner det nödvändiga arbetet och förberedelserna ökar det ditt förtroende i alla situationer. Det stämmer. Oavsett om det är en presentation, en tentamen eller till och med en jobbintervju, genom att vara väl förberedd kan du visa upp dina kunskaper och färdigheter. Definitivt. Förberedelser hjälper oss att känna oss mer kontrollerade och redo att ta itu med utmaningar. Det minimerar chansen att känna sig överväldigad eller orolig. Det gör det verkligen. När vi är väl förberedda kan vi närma oss uppgifter med en känsla av lugn och tydlighet. Har du någonsin upplevt fördelarna med förberedelser från första hand? Absolut. Jag minns en tid då jag var tvungen att hålla en presentation. Jag tillbringade timmar med att undersöka, organisera mina tankar och öva på min leverans. Det gjorde en enorm skillnad i mitt självförtroende. Det är fantastiskt att höra. Förberedelserna lönar sig verkligen. Det är fantastiskt hur mycket mer lugn vi kan känna oss när vi har gjort våra läxor. Finns det några specifika strategier du använder för att förbereda dig för viktiga händelser? Ja, jag tycker att skapa en detaljerad plan eller checklista hjälper mig att hålla ordning. Att dela upp uppgiften i mindre steg gör den mer hanterbar och ser till att jag täcker alla nödvändiga aspekter. Att ha en checklista är en bra idé. Det håller dig fokuserad och ser till att ingenting förbises. Finns det några andra tekniker som du tycker är användbara? En annan teknik som jag tycker är användbar är att visualisera framgång. Jag föreställer mig att jag presterar bra eller når mina mål. Det hjälper till att bygga ett positivt tänkesätt och ökar mitt självförtroende ytterligare. Att visualisera framgång är ett kraftfullt verktyg. Det hjälper till att skapa ett positivt tänkesätt och ökar vår tro på våra egna förmågor. Finns det något annat du vill berätta om vikten av förberedelser? En sista sak jag vill nämna är vikten av övning. Oavsett om det är att öva ett tal, lösa övningsproblem eller göra skenintervjuer, hjälper övning att förfina våra färdigheter och bygga förtroende. Övning gör verkligen skillnad. Ju mer vi övar, desto mer bekväma och självsäkra blir vi. Tack för att du delar med dig av dina insikter om kraften i förberedelserna. Lektion 16. Utbyte av kontaktinformation. Hej Anna!
Jag insåg just att vi inte har utbytt kontaktinformationen. Får jag få ditt namn och ditt kontaktnummer? Hej John. Självklart. Här är mitt namn och nummer. Jag heter Anna Thompson och mitt nummer är 555 till 1234. Tack så mycket. Jag uppskattar det. Jag heter John Smith och mitt nummer är 555 till 5678. Förstod det? Förstod det. Tack. Jag sparar ditt nummer direkt. Det är alltid viktigt att ha kontaktinformation till hands, eller hur? Absolut. Att ha kontaktinformation lätt tillgänglig hjälper oss att hålla kontakten och säkerställer smidig kommunikation. Förresten, föredrar du att skicka sms eller ringa? Det beror på situationen. För snabba uppdateringar eller enkla frågor, sms fungerar bra. Men för mer detaljerade diskussioner eller brådskande frågor föredrar jag att ringa. Det är vettigt. Sms är bekvämt för korta meddelanden, medan samtal möjliggör en mer omedelbar och interaktiv konversation. Det är bra att veta dina preferenser. Likaså. Det är viktigt att respektera varandras kommunikationspreferenser för effektiv interaktion. Finns det något annat du vill veta eller diskutera? Egentligen har jag en fråga till. Använder du några meddelandeappar eller sociala medieplattformar som vi kan ansluta till? Ja, jag är aktiv på WhatsApp och Instagram. Vi kan definitivt ansluta på dessa plattformar om du vill. Det låter bra. Jag lägger till dig på WhatsApp och följer dig på Instagram. Det är ett bra sätt att hålla kontakten utanför vanliga samtal eller texter. Utmärkt. Jag ska hålla ett öga på dina önskemål. Det är alltid trevligt att ha flera kommunikationskanaler. Det säkerställer att vi lätt kan nå varandra. Absolut. Flera kommunikationskanaler ger flexibilitet och bekvämlighet. Tack för att du delar din kontaktinformation och preferenser. Lektion 17. Tippning och säkerhetsåtgärder. Hej Anna. Visste du att det är vanligt att runda upp biljettpriset som ett tips? Hej John. Ja, tippning är en vanlig praxis för att visa uppskattning för god service. Det är ett sätt att erkänna tjänsteleverantörens ansträngningar. Det stämmer. Det är viktigt att ta hänsyn till kvaliteten på den service som erhållits när du bestämmer tipsbeloppet. Har du någonsin stött på situationer där tippning inte förväntades? Absolut. I vissa länder, tippning kanske inte är en vanlig praxis eller kan till och med betraktas som oförskämd. Det är alltid en bra idé att undersöka tipptullar innan du reser till en ny plats. Att undersöka lokala seder är viktigt för att undvika missförstånd. Det är viktigt att respektera de kulturella normerna på platsen du besöker. På tal om resor, finns det några säkerhetsåtgärder du vidtar när du utforskar nya destinationer? Definitivt. Jag ser alltid till att hålla en kopia av mina viktiga dokument som pass och identifiering på en separat plats från originalen. Det är en försiktighetsåtgärd vid förlust eller stöld. Att hålla kopior av viktiga dokument är ett smart drag. Det kan spara dig mycket besvär i händelse av en olycklig händelse. Finns det några andra säkerhetsåtgärder du följer?
En annan viktig säkerhetsåtgärd är att vara medveten om din omgivning och undvika att visa värdefulla föremål öppet offentligt. Det hjälper till att minimera risken för stöld eller locka oönskad uppmärksamhet. Att vara vaksam och diskret med värdefulla tillhörigheter är avgörande. Det är bättre att vara säker än ledsen. Finns det några specifika säkerhetstips du har lärt dig från dina resor? Ja, en värdefull lektion jag har lärt mig är att undersöka de lokala nödnumren och spara den på min telefon. Det garanterar snabb åtkomst till hjälp i händelse av en nödsituation. Att känna till de lokala nödnumren är viktigt. Det kan göra stor skillnad i kritiska situationer. Tack för att du delar med dig av dessa tips och säkerhetsinsikter. Lektion 18. Hälsosamma frukostvanor. Hej Anna! Har du någonsin tänkt på vikten av att äta en ordentlig frukost? Hej John! Absolut. Frukost kallas ofta dagens viktigaste måltid. Det ger den energi och näringsämnen som behövs för att starta dagen rätt. Det stämmer. En näringsrik frukost kan hjälpa till att förbättra koncentrationen, öka ämnesomsättningen och ge viktiga vitaminer och mineraler. Har du några favoritalternativ för frukost? Definitivt. Jag tycker om att ha en skål havregryn med färsk frukt och en klick honung. Det är ett hälsosamt och mättande val packat med fiber och antioxidanter. Vad sägs om dig? Jag gillar äggröra med fullkornsrostat bröd och en sida av avokado. Det är en balanserad måltid som ger protein, hälsosamma fetter och komplexa kolhydrater. Det håller mig energisk hela morgonen. Det låter gott och näringsrikt. Det är fantastiskt att inkludera en mängd olika matgrupper i vår frukost för att säkerställa en väl avrundad måltid. Finns det några andra fördelar med att äta frukost? Absolut. Att äta frukost kan hjälpa till att reglera blodsockernivån, minska risken för överätning senare på dagen och förbättra det övergripande humöret och produktiviteten. Det sätter en positiv ton för dagen. Jag kunde inte hålla med mer. Frukost sätter verkligen grunden för en hälsosam livsstil. Det är viktigt att få tid för denna viktiga måltid. Har du några tips till dig som kämpar för att äta frukost? För individer som tycker det är utmanande att äta frukost kan det vara till hjälp att börja med små portioner eller välja graband-go-alternativ som smoothies eller yoghurtparfaits. Det handlar om att hitta det som fungerar bäst för dig. Det är ett bra förslag. Att göra frukost bekvämt och roligt kan uppmuntra dem som kämpar för att utveckla en frukostrutin. Det handlar om att hitta rätt balans. Några sista tankar kring frukosten. Bara en påminnelse om att hoppa över frukost kan leda till minskade energinivåer, minskat fokus och potentiell överätning senare på dagen. Det är värt att anstränga sig för att prioritera denna viktiga måltid. Absolut. Att prioritera frukost är ett litet men viktigt steg mot en hälsosammare livsstil. Tack för att du diskuterade vikten av frukost med mig idag. Du är välkommen. Det var ett nöje att diskutera frukostvanor med dig. Låt oss komma ihåg att driva oss själva med en näringsrik frukost för att börja varje dag på en positiv ton. Lektion 19. Mentala hinder och pressa dig själv. Hej Anna, jag har funderat på personlig utveckling nyligen. För mig är det att övervinna den mentala barriären att driva mig själv under utmanande uppgifter. Vad sägs om dig? Hej John, det är ett intressant ämne.
För mig handlar det om att kliva ut ur min komfortzon och omfamna nya möjligheter. Att driva mig själv att prova nya saker kan vara skrämmande, men det är givande i slutändan. Jag håller med. Att gå ut ur våra komfortzoner är där verklig tillväxt sker. Det är viktigt att utmana oss själva och inte låta rädslan hålla oss tillbaka. Hur motiverar du dig själv i sådana situationer? Ett sätt jag motiverar mig själv är genom att sätta små, uppnåeliga mål. Att bryta ner en stor uppgift i mindre steg gör det mindre överväldigande och håller mig motiverad när jag ser framsteg på vägen. Att sätta mindre mål är en bra strategi. Det hjälper till att upprätthålla fart och ger en känsla av prestation. Har du några andra tekniker för att övervinna mentala hinder? En annan teknik som jag tycker är till hjälp är positivt självprat. Istället för att fokusera på självtvivel påminner jag mig själv om tidigare framgångar och tror på mina förmågor. Det ökar mitt självförtroende och hjälper mig att möta utmaningar direkt. Positivt självprat är kraftfullt. Vårt tankesätt spelar en viktig roll i hur vi närmar oss svåra uppgifter. Genom att ersätta negativa tankar med positiva kan vi ändra vårt perspektiv och prestera bättre. Har du mött några specifika utmaningar den senaste tiden? Ja, jag började nyligen tala offentligt, vilket alltid har varit en utmaning för mig. Jag gick dock med i en talklubb där jag kan träna och få konstruktiv feedback. Det har varit en fantastisk inlärningsupplevelse hittills. Det är imponerande. Att tala offentligt kan vara ganska skrämmande, men att söka möjligheter till övning och feedback är ett proaktivt tillvägagångssätt. Det visar din beslutsamhet att övervinna den utmaningen. Finns det några råd du skulle ge till andra som står inför liknande mentala hinder? Absolut. Mitt råd skulle vara att omfamna obehag och se det som en möjlighet till tillväxt. Omge dig med stödjande människor. Sätt realistiska mål och fira små segrar. Kom ihåg att framsteg är viktigare än perfektion. Det är utmärkta råd. Att omfamna obehag och fokusera på framsteg snarare än perfektion kan göra en betydande skillnad. Tack för att du delar med dig av dina insikter om att övervinna mentala hinder och driva oss själva. Lektion 20. Samarbeta med lokala organisationer. Hej Anna! Har du någonsin samarbetat med befintliga organisationer för en sak du brinner för? Hej John! Ja, jag har nått ut till en lokal matbank för att diskutera potentiella sätt att bidra och göra en positiv inverkan i vårt samhälle. Det är ett bra sätt att stödja en sak jag tror på. Har du haft några liknande erfarenheter? Absolut. Jag var volontär med ett mentorprogram för ungdomar förra året. Det var givande att arbeta med en organisation som är dedikerad till att stärka unga individer och hjälpa dem att nå sin fulla potential. Hur närmade du dig matbanken? Jag började med att undersöka matbankens uppdrag och pågående initiativ. Sedan kontaktade jag den via e-post, uttryckte mitt intresse för att engagera mig och frågade om det fanns några specifika områden där de behövde stöd. De var ganska lyhörda och uppskattade uppsökande. Det är fantastiskt. Att forska och nå ut till organisationer är ett proaktivt tillvägagångssätt. Det visar genuint intresse och möjliggör ett mer meningsfullt samarbete. Har du några specifika projekt i åtanke? Jag föreslog att man skulle organisera en gemensam matkampanj för att öka medvetenheten och samla in donationer till matbanken. De var entusiastiska över idén och gav vägledning om hur man genomförde den effektivt. Det var ett samarbete som involverade hela samhället.
Att organisera en matdrivning är ett effektfullt initiativ. Det tillgodoser inte bara samhällets omedelbara behov utan ökar också medvetenheten om livsmedelssäkerhet. Har du mött några utmaningar under processen? En utmaning var att samordna logistiken, som att inrätta insamlingsställen och säkerställa korrekt transport av donerade föremål. Men med stöd av volontärer och Matbankens vägledning kunde vi övervinna dessa utmaningar framgångsrikt. Att övervinna logistiska utmaningar är avgörande. Det är inspirerande att se hur samarbete och lagarbete kan göra skillnad. Vilka råd skulle du ge till någon som är intresserad av att samarbeta med lokala organisationer? Jag skulle råda dem att identifiera en orsak de brinner för, göra grundlig forskning om befintliga organisationer och nå ut med ett tydligt förslag eller idé. Det är viktigt att lyfta fram vilket värde de kan tillföra och vara öppna för samarbete och vägledning från organisationen. Det är värdefulla tips. Passion, forskning och effektiv kommunikation är nyckeln när man samarbetar med lokala organisationer. Tack för att du delar med dig av dina erfarenheter och insikter om detta ämne. Lektion 21. Tips för hyrbil. Hej Anna, jag har just hyrt en bil för vår resa. Jag hoppas att du får en smidig upplevelse med din hyrbil. Hej John, det är perfekt. Att hyra en bil kan vara bekvämt för att utforska nya platser. Har du några tips för en problemfri upplevelse? Absolut. För det första, se till att noggrant inspektera bilen innan du kör iväg. Notera eventuella befintliga skador och rapportera dem till uthyrningsföretaget. Det är en bra poäng. Att dokumentera eventuella skador i förväg kommer att förhindra eventuella missförstånd senare. Vad mer ska jag tänka på? Innan du åker på vägen, bekanta dig med bilens kontroller och funktioner. Justera speglar, strålkastare och sätesposition för att säkerställa komfort och säkerhet. Att bekanta mig med bilens kontroller och funktioner är viktigt. Säkerhet bör alltid prioriteras. Finns det några specifika körtips du rekommenderar? Ja, följ alltid lokala trafikregler och föreskrifter. Var uppmärksam på hastighetsbegränsningar, vägskyltar och parkeringsbegränsningar för att undvika onödiga böter eller påföljder. Att följa trafikregler och föreskrifter är avgörande för en smidig och problemfri resa. Jag kommer att vara säker på att hålla mig medveten om de lokala reglerna. Några råd om navigering. Använd en GPS-enhet eller en navigationsapp på din smartphone för att navigera på okända vägar. Planera din rutt i förväg för att spara tid och undvika att gå vilse. En GPS-enhet eller navigationsapp kommer definitivt att vara till nytta. Att planera rutten i förväg hjälper oss att hålla oss på rätt spår. Vad sägs om att tanka upp? Håll ett öga på bränslemätaren och fyll på tanken innan den blir för låg. Hitta närliggande bensinstationer i förväg, särskilt när du reser i avlägsna områden. Övervakning av bränslemätaren och påfyllning i tid är viktigt. Att hitta bensinstationer i förväg kommer att rädda oss från potentiella bränslerelaterade problem. Något annat att tänka på. Ett sista tips. Var uppmärksam på var du parkerar hyrbilen. Välj väl upplysta och säkra parkeringsplatser för att minska risken för stöld eller skador. Parkering i väl upplysta och säkra områden är ett smart drag. Att skydda hyrbilen bör vara en prioritet. Tack för att du delar med dig av dessa värdefulla hyrbilstips. Du är välkommen.
Jag hoppas att dessa tips hjälper dig att få en smidig och trevlig upplevelse med din hyrbil. Ha en fantastisk resa! Lektion 22. Schemaläggningsfrågor. Hej Anna! Jag hörde att han har en mycket upptagen tidplan den här veckan. Vi kanske borde vänta till nästa vecka. Hej John! Det är intressant. Det är viktigt att överväga någons tillgänglighet innan du planerar. Vad är orsaken till hans hektiska schema? Han nämnde att han hade flera arbetsrelaterade åtaganden och möten under veckan. Det verkar som om han inte kommer att ha mycket ledig tid. Jag förstår. Det är viktigt att respektera hans upptagna schema och inte lägga till mer på hans tallrik. Att vänta till nästa vecka låter som ett omtänksamt beslut. Finns det några specifika dagar nästa vecka som fungerar bra för dig? Jag är ganska flexibel nästa vecka. Vad sägs om dig? Har du några föredragna dagar eller tider? Jag har några åtaganden tidigt på veckan, men jag är tillgänglig från och med onsdag och framåt. Torsdag eller fredag skulle vara perfekt för mig. Vad sägs om dig? Torsdag eller fredag funkar bra för mig också. Låt oss sikta på någon av dessa dagar. Vi kan kolla tillbaka med honom och bekräfta tillgängligheten. Låter som en plan. Vi kommer att dubbelkolla hans schema och avsluta dagen därefter. Det är viktigt att ta hänsyn till allas tid och tillgänglighet. Absolut. Att respektera andras scheman och hitta en ömsesidigt bekväm tid är nyckeln till smidig planering. Vi kommer att se till att kommunicera detaljerna när allt är bekräftat. Jättebra. Det är viktigt att ha tydlig kommunikation och hålla alla uppdaterade. Låt oss vänta på bekräftelsen och sedan fortsätta därefter. Verkligen. Tydlig kommunikation är avgörande för effektiv planering och samordning. Vi väntar på bekräftelsen innan vi går vidare. Tack för förståelsen. Lektion 23. Fyndjakt. Hej Anna. Generellt, ja, du kan hitta bra erbjudanden på alkohol och tobak. Hej John. Det är intressant. Det är alltid bra att veta var man hittar överkomliga priser. Har du några specifika platser i åtanke? Definitivt. Vissa tullfria butiker på flygplatser eller gränsövergångar erbjuder ofta konkurrenskraftiga priser på alkohol och tobaksvaror. Tullfria butiker kan vara ett bra alternativ för att hitta bra erbjudanden. Finns det några andra platser där vi kan hitta överkomliga priser? Ja, lokala stormarknader eller lågprisbutiker har ibland speciella kampanjer eller rabatter på alkohol och tobak också. Lokala stormarknader och lågprisbutiker är praktiska alternativ för att hitta överkomliga priser. Det är värt att kolla in deras kampanjer. Finns det något att tänka på när du letar efter erbjudanden? När du letar efter erbjudanden är det viktigt att jämföra priser och kontrollera om det finns begränsningar eller begränsningar för kvantiteter du kan köpa. Att jämföra priser och vara medveten om eventuella begränsningar är viktigt. Vi bör se till att reglerna och förordningarna respekteras. Finns det några andra tips du kan dela med dig av? Ett annat tips är att överväga att köpa i bulk om du är en frekvent konsument. Att köpa större kvantiteter kan ofta leda till lägre enhetspriser. Att köpa i bulk kan vara en smart strategi för att spara pengar på lång sikt. Det är något att tänka på för vanliga konsumenter.
Några sista tankar om att hitta bra erbjudanden. Slutligen är det alltid en bra idé att hålla utkik efter säsongsförsäljning eller speciella evenemang där priserna kan rabatteras ytterligare. Säsongsförsäljning och speciella evenemang är stora möjligheter att hitta ännu bättre erbjudanden. Att hålla sig informerad om sådana tillfällen är fördelaktigt. Tack för att du delar med dig av dessa fyndiga tips. Du är välkommen. Att hitta bra erbjudanden på alkohol och tobak kan hjälpa till att spara lite pengar. Kom ihåg att alltid konsumera ansvarsfullt. Lektion 24. Bekvämt moding. Hej Anna, bekvämare för mig. Jag förstår att lösa toppar ger en avslappnad och bekväm känsla. Hej John, det är sant. Lösa toppar kan ge en känsla av komfort och avkoppling. Finns det några andra kläder som du tycker är bekväma? Definitivt. Jag tycker också att stretchiga byxor eller leggings är väldigt bekväma för vardagskläder. Särskilt när jag är på resande fot. Stretchiga byxor eller leggings är verkligen ett utmärkt val för komfort. De möjliggör enkel rörelse och flexibilitet. Några specifika tyger du föredrar för bekväma kläder? Jag tycker personligen att bomull och linnetyg är mycket bekväma. De är andningsbara och skonsamma mot huden, vilket bidrar till den övergripande komforten. Bomull och linnetyg är utmärkta val för bekväma kläder. De ger andningsförmåga och en mjuk touch. Vad sägs om skor? Vad tycker du är bekvämt? För skor föredrar jag sneakers eller platta. De erbjuder bra stöd och dämpning, vilket gör långa promenader eller hektiska dagar bekvämare för mina fötter. Sneakers och platta skor är praktiska val för bekväma skor. Stöd och dämpning är avgörande för en bekväm gångupplevelse. Finns det några andra faktorer du överväger för bekvämt modung? Ja, jag uppmärksammar också klädernas passform. Jag tycker att väl passande plagg, varken för snäva eller för lösa, erbjuder den perfekta balansen mellan komfort och stil. Att hitta rätt passform är avgörande för bekvämt moding. Det är viktigt att hitta en balans mellan komfort och stil. Några sista tankar om bekväma kläder. Slutligen är komfort subjektivt, och det är viktigt att bära det som får dig att känna dig bekväm och säker. Personliga preferenser spelar en viktig roll för att välja bekvämt moding. Absolut. Komfort och självförtroende går hand i hand. Varje individ har sin egen definition av vad som känns bekvämt. Tack för att du delar med dig av dina insikter om bekvämt mode. Du är välkommen. Bekvämt moden gör att vi kan känna oss bäst och njuta av vår dag med lätthet. Låt oss omfamna komfort i våra stilval. Hi Anna, walking in nature clears my mind. That sounds so peaceful. Hi John. Nature walks can be incredibly rejuvenating. I should try it sometime. Are there any specific places you recommend? Definitely. There's a beautiful park nearby with walking trails surrounded by trees and a serene lake. It's the perfect place to unwind. That sounds lovely. Being surrounded by trees and a peaceful lake must create a calming atmosphere. What time of day do you prefer for your nature walks?
I usually go in the early morning or late afternoon when the temperature is pleasant and there are fewer people around. It adds to the tranquility. Early morning or late afternoon walks sound perfect. It's a great way to avoid crowds and enjoy the serenity of nature. Any particular benefits you've noticed from these walks? Nature walks not only clear my mind but also help me feel more grounded and connected to the natural world. It's a refreshing experience overall. Feeling grounded and connected to nature is indeed a wonderful benefit. It helps create a sense of harmony within ourselves. I'm intrigued to give it a try. Is there anything else you enjoy during your walks? I also enjoy observing the wildlife and listening to the sounds of nature, a chorus of birds singing or leaves rustling in the wind. It adds to the peaceful ambience. Observing wildlife and listening to the sounds of nature must make the walk even more immersive and enjoyable. It sounds like a truly serene experience. Thank you for sharing your love for nature walks. You're welcome. Nature walks offer a peaceful escape from the busyness of life. I hope you get to experience it soon.